AVDK erbjuder ett brett utbud av kreativa tjänster inom dekor och exponering. Vi arbetar med allt från gallerior till gator till butiker, det är mässor, display. Vi kan göra allt från invigningar till stora kampanjer och event. Vi arbetar med helhetskoncept från idé, produktion till genomförande i samråd med våra kunder. Alla projekt är unika och inget jobb är för litet för oss. Vi arbetar över hela landet, så var inte rädda att ta kontakt med oss. Välkommen!